kan man tro. För att göra en sån dos går rådat med ett det. Jag vill att man ska kunna köra den här skattron. Som kolla en väg det. Vad säger du så med mig in på något apparat. Kör med läk det. Jag ser. Rekryt, jag är inte helt fri. Prat med Dashley, succé.